August Strindberg, den litterära gigant, var en total begåvning. Han skrev böcker och teaterpjäser, han tecknade, han målade och han fotograferade. Den är oerhört produktiva person. Han dessutom med att vara gift ett flertal gånger, vilket också var ganska ovanligt på 1800-talet. Ja, i den här cirka 10 minuter långa filmen så ska det främst handla om målaren Strindberg, men vi ska också visa några resultat av hans experimenterande som fotograf. Hans måleri är märkligt. Trots att han var en självlärd amatör är han numera erkänd som en av sin tids främsta målare. Hans motivval var begränsat, stränder och hav, expressionistiska motiv i allmänhet. Och det var nog också hans styrka. Som målare koncentrerade han sig på det som han var bäst på. Men denna ofta otålig och temperamentsfull man kunde ge sig tid att sitta och göra detaljerade blyertsteckningar av träd och blommor. Han försökte sig också på att skulptera. Strindberg målade i perioder, inte minst då det av olika skäl var motigt med skrivandet och annat. 1890-talet, som var ett besvärligt årtionde på flera sätt för August Strindberg, resulterade i en rad utomordentliga målningar. Många inte utförda med pensel utan med palettkniv. Och mycket, mycket ofta handlade det om hela havets stormar. Sitt verkliga erkännande som målare, det fick August Strindberg på 1960-talet, det vill säga cirka 50 år efter sin död. Nu är många av hans tavlor värda över 20 miljoner kronor. Ja, ibland så var han i närheten av Hötorgsfärger, kan man säga. Men han gick aldrig över gränsen. Han hade en säker och god smak som målare. Ofta var det så här dramatiskt. Och dramatiskt var ju också hans liv till stora delar. Här har vi Inferno, och det var ju ett av hans stora litterära verk som hade det namnet. Och ibland var väl hans liv lite av ett Inferno. Det var blandat av motgångar och framgångar, mest framgångar. Ja, här har han målat på baksidan faktiskt, och det blev ju inte så dumt det heller. Ja, han var ju ganska mycket ute i skärgården, bland annat på Dalarö, och därför hämtade han en del motiv, dock väl knappast detta. Det förefaller väl vara kanske möjligen mera konstruerat, kanske ett ateljéarbete, om man nu kan säga att han hade en ateljé i Strindberg. Han var ju egentligen inte målare, han var ju framförallt stor författare. Men här ser man ju exempel på hans fantastiska förmåga även som målare. Som en av sin tids stora blev han porträtterad av flera kända konstnärer. Och här har vi en som verkligen var före sin tid, nämligen Gösta Adrian Nilsson. Tänk att i början på 1900-talet ha målat på det här sättet. Här har Carl Hjell gjort en skulptur av August Strindberg. Senare gjorde Carl Hjell det Strindberg-monumentet i Tegnérlunden. Här har vi Edvard Munchs oljemålning. Kanske inte så där 100% lyckad. Den här litografin, också av Munch, är desto bättre. Observera det lilla förargliga skrivfelet ner till.
Strindberg utan R som andra bokstav. Men vad gör det när den konstnärliga kvaliteten är så hög? Det här projektet har gjorts av Carl Larsson som var en av Strindbergs samarbetspartners. Men tyvärr kunde dessa båda viljestarka herrar inte etablera en varaktig vänskap. Här har en annan dalamålare, Anders Sörn, porträtterat Strindberg. Den här målningen, som visar en helt annan och känsligare Strindberg, målades av Christian Krog. Utan tvekan ett mästerverk. Ja, här har vi Knut Järns skiss till Strindberg monument. Och det påbörjade han 1911, det vill säga ett år före Strindbergs död. Det blev det inte det här monumentet, utan den som fick uppföra monumentet, det var Carl Eld istället, och det gjorde han ett par årtionden senare i Tegnérlunden. Ja, ibland var han så här järv i färgerna, han gick så att säga på gränsen. Solnedgångar är naturligtvis inte det allra enklaste, framförallt inte för en amatörmålare. Det var ju faktiskt, även om hans målningar idag har allt annat än amatörmässiga priser. Ja, där såg vi hans fotografi, ett exempel på självporträtt. Ja, nu föreslår jag att ni lutar er tillbaka och njuter ett par minuter av den litteräre mästarens tavlor och fotografier.